Jag har en lekplats som är på 45 kvadratmeter. Den har en kvadratisk form. Man vill bygga ett staket längs tre sidor av lekplatsen. Hur långt blir staketet? Så Vi kan ju tänka oss att vi har en lekplats som är kvadratisk. Jag ska ta och försöka rita upp det. Sådär. Och så vet vi att arean här då. Är lika med 45 kvadratmeter. Då kan vi Eftersom att vi vet att det här är en kvadrat så kan vi säga att den sidan är x meter här då, och den sidan är x meter. Så kan jag räkna ut hur lång en sån här sida ska vara. Och sen multiplicera resultatet med 3 för att få veta eh, det här staketet hur långt det blir. Så då sätter vi igång. Jag sätter då att x i kvadrat är lika med 45. Tar kvadratroten ur, så x är lika med roten ur 45. Negativa eh, x är orimliga eftersom det här är då längden på en sida och den måste vara positiv. Så den där sidan är då roten ur 45. Så... Eh, Fyra stycken sådana här sidor är ju då fyra gånger kvadratroten ur 45 Men nu är det ju så att jag bara har tre sidors staket Jag ska ju bara ha staket, kanske vi tar en eh, röd penna här Jag ska bara ha staket där Där Och där så den här sidan, den sidan och den sidan. Varje är då kvadratroten ur 45. Så staketets längd. 3 gånger roten ur 45 meter. Det här är ju det exakta svaret om man skulle bli ombedd att ge det. Men nu så har vi inget exakt svar som vi ska ange, utan nu ska vi ange ett närmevärde. Så 3 gånger kvadratroten ur 45, vad blir det? 3 gånger kvadratroten 45. Det är då detsamma som 20,12, så ungefär 20 meter. Så svaret. Staketet blir 20 meter långt. Sådär.